Det är så härligt att kunna bara breda ut sig. Han har ju små taggar både upp på ryggen och under till. Och de är små precis vid nacken. Sen låter de bli större. Större. Och sen så har jag då under till här. Så på den här hakflärpen här. Så blir det lite långt hela vägen. Man hoppar över. Nu är det torsdag kväll och jag sitter och jobbar på en pappersdockskurs. Jag hade ju faktiskt en sån här liknande kurs för några år sedan. Men nu har jag gjort en ny liten variant som jag brukar göra. Och nu är det faktiskt, måste jag visa här. Nu är det faktiskt en annan liten stil. Då har jag såna här lösa pappersdockor. Man kan ju limma in dem mot en mixmedia bakgrund. Men jag har gjort dem lösa den här gången. Som den här då, så kan den se. Den kan sitta ner. Så en liten baksida här också. Så håller hon en liten blombukett. Så jätteroligt. I dagens kurs så gjorde vi tjocka katter i natten. Och den här katten är väldigt enkel att teckna. Och från teckningen så skapar man en pappmall. Och sen från den så gör man inte bara en pappersmask utan fem. Och med dem så skapar man de här katterna med hjälp av negative painting. Alltså negativ målning. Och inte så negativ tycker jag. Jag tycker de här katterna får underbar karaktär. Och även om alla gör på samma sätt så får de här katterna väldigt olika utseende. På dagens kurs så var vi bara tre. Ja, det är inte så mycket mindre än fyra, vilket är maxantal nu. Den här sommaren 2020. Men idag gjorde vi då collagefiskar. Och vi gjorde dem i form av ett stort kort så här. Rejält kort. Så antingen man kan sätta det i bokhyllan eller ge bort det som ett grattiskort, tackkort eller någonting. Så detta var min skapelse idag. Den var inspirerad av en annan liknande med samma, egentligen samma fisk. Men ni ser helt annat färgtema. Jag tar upp dem. Så kan man se dem så här. Utgående från samma fisk så blir det liksom två helt skilda målningar. Sen kunde man då göra också. Alla gjorde stora nu, men här har jag gjort ett litet också. Man kan jobba i mindre format. Och även för er som har gjort fiskar innan så var det här lite grann med en ny teknik. Väldigt roligt. Just att man kan lägga de här fiskarna lite omlott då. Och så fick man välja på att rita sin egen fisk. Så jag tecknade upp den det första jag gjorde när vi startade kursen. Men sen så finns det också, fanns det också sådär olika mallar som man kunde använda sig av också. Och så gjorde man då en egen stämpel som man då fick ta med hem och så kan man använda den om och om igen. Ja, det var en rolig kurs idag i alla fall.